I am Polygroid and you are learning at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Så att du har sett dem, för bankens skull. Nu gör vi lite pappersarbete i någon timme. Sen köper jag tillbaka dem. Okej, så det går att lösa. Så att det blir 1,5 miljoner. För 2 miljoner, ja. Perfekt. Paraferar du avtalet, är du snäll? Absolut. Bra. Det här är steg 1. När juristerna har kollat igenom allt har vi ett nytt möte. Okej. Då får du 25 miljoner på ditt konto. Grymt. Var det problem med Marcus Werner? Nej. Skönt att vara av med honom. Han är obetydlig. Men ändå en äcklig liten medelmåtta. Hur fick du ihop pengarna? Friends and family. Vi har förberett. När vi går ut i pressen. Hassan. Vi har en viktig intervju med dig. På vårt event på fredag. Den sätter tonen för ditt varumärke. Är det en intervju med mig? Ja, vad trodde du? Inför en IPO vill jag att man ska känna hur sjukt framåt och aggressiv MacKing är. Vi är kung nu, men vi regerar framtiden också. Det ska alla veta om. Av alla företag jag investerar i, är det dig och Target Coach jag vill lyfta fram. Är det okej? Eller är du inte redo för rampljuset? Nej, jag var bara överraskad. Jag är jätteredo. Bra. Vi ses på fredag. Jag hämtar dig. Nice. Kanon. Och nu fan. Har vi inte bara en, utan två inkvoterade. Jag skojar ju med er. Tack, Leia. Tack. O-R-I-G-I-N-A-L-I-N-N-E-H-O-L-L från Netflix. Vad händer? Jag gjorde det, alltså. Jag signade med mitt bolag. Se där. Aj, aj, aj. Grattis. Tack för att du passade Sami. Det hade typ inte gått utan dig. Så jag uppskattar det som fan. Tack som fan. Det var bara kul att hjälpa till. Vad händer? Vad gör du? Ska vi ses och fira lite? Nu eller? Ja. Nej, jag kan inte. Jag jobbar hela kvällen. Är du på babbebröllop och sjunger, eller? Ja, exakt. Men låt oss ses imorgon. Jag har lite grejer. Med företaget och så där, men. Vem vet, vi kanske ses. Jalla. Vi hörs. Aina. Det räcker. Abba, ja. Fuck. Jag tror leveransen kom nyss. Ring Ravy. Fitta. Okej, chilla. Ge mig burnern. Svälj det. Ge det till henne. Svälj det bara. Du är rolig, walla. Vad säger du? Ha, bror. Kom. Ha, bror. Tjo, tjo. Det här är vår nya driftare. Hej. Jag skickar hans nummer till dig. Vi behöver mer produkter. Det kommer. Jag håller på och löser lite grejer. 5 dagar, sen är det slut. Jag sa, ja, chilla. Andas, det kommer. Håll dig i närheten. Du kommer att få ett meddelande på Vicker. Då kommer du hit, så ger han dig grejerna. Sen går du igenom området här. Och ger grejerna. Till tjonnen i bilen. Klart. Förstår du? Ja. Jalla, jipp. Jalla, vi måste tagga. Hej, jipp. Ej, Swedi. Tjena. Har det gått bra, eller? Ja, det är lugnt. Bra. Det är euro. Investera dem i någonting bra. Tack. Jalla. Sami, kan du öppna? Nej men, hej. Mormor. Sami. Hur mår du? Är det bra? Kul att se dig. Gud, vad fin du är. Tycker du? Jättefin. Tack. Kom, Sami. Här är lite grejer till dig. Du gillar frukt, eller hur? Har du med dig godis? Godis. Vad tror du? Mamma, ge honom inte för mycket godis. Absolut inte. Okej, blir det här bra?
Det är jättefint. Vart ska du? På en företagsgrej. Ser det bra ut? Du ser jättefin ut. Är du säker? Passar väskan? Superbra. Du är jättefin. Var snäll mot mormor nu. Jag älskar dig. Glöm inte att jag är jättestolt över dig. Tack, mamma. Nej men, alltså. Driver du med mig? Du kan ju inte köra upp ända hit. Du skämmer ju ut mig. Vad då? Jag bor här. Det är väl en bra morot för folk här. Tja. Hej. Okej, kör nu. Ja, det kan jag verkligen göra. Eller hur? Thomas. Va? Men du. Du är inte här. För att vara trevlig. Rövslickare finns det för många av. Du är här för att du är jävligt ball. Var den du är. Punkt. Hej. Tjena. Dagens industri är redo. Perfekt. Tja. Tjena. Läget? Mycket bra. Själv då? Då gör vi så att vi börjar. Med att prata Leia här. John, vår fotograf. Tja. Gå fram här. Sen gör vi själva intervjun med Jonas. Stanna där. Precis där. Skitbra, Leia. Inga frågor kring börsnotringen idag. Du får veta det först av alla. Om det kommer ske. Nu är det Leia Vaby vi fokuserar på. Vårt nya stjärnskott direkt från orten. Leia har intagit nationalarenan. Det är det vi vill åt. Hon är lite av en Zlatan, med andra ord. Ska man tolka det så? Hon har Zlatans självförtroende. Men skillnaden är att Leia inte är dum. Hur stavar man Laila? Leia. Leia. Ska ni två göras tillsammans också? Där är bra. Fan, vad snygga ni är. In med magen och lite mer attityd. Tack. In med magen själv, grabben. Eller hur? Titta bakåt. Det älskar jag. Tack, hej då. Bra, John. Jag visste inte att det var ett sånt här event. Där har vi partad jetsen. Där är min loge. Har du loge här uppe? Hallå? Det har ju fan vi företagare. Varför tar de oss? Till en fucking backa av alla ställen. Mår ni bra? Hur mår du, bror? Hej, mannen. Det är lugnt. Annars då? Inget bra, mannen. Är det inget bra? Varför? Mår du dåligt? Det är Marco. Vad är det med Marco? Vi får inte handla med dig, mannen. Ingen får göra business med dig. Säger han så. Varför? Du är bränd. Vad menar du med bränd? Jag tar det här, mannen. Lyssna, jag kommer skjuta dig. Vad menar du med bränd? Bränd, hur då? Det går inte. Går inte. Marco. Ser jag ut som en fucking idrottsman? Tog du hit mig i onödan? Hej, lyssna, kom. Vad menar du? Vad är det du menar? Han har skickat ett budskap. Skickat, står du här och jag ska. Byta plats på dina ögon och dina Code Jones. Hör du det, din lilla luffare? Hur många gånger har jag täckt för dig? Ingen. Ingen. Lyssna. Ej. Antonio, skämtar du med mig? Gå härifrån. Kom, lyssna. Gå. Ge mig tabben. Gå härifrån. Fucking horluffare. Jalla, gå. Jag kan prata med min kusin. I Amsterdam. Han kan fixa en liten last. Hur mycket? 40, 50 kassar äsi. 50 gram abiat. Det räcker inte, bror. Vi kommer ingenstans med det. Bror, det kommer att tysta gatan. En vecka åtminstone. Vad gör vi om en vecka, bre? Ska du inte snacka med Marco? Ser jag ut som en kuksugare? Är vi inte bättre än så, eller? Ska jag springa efter honom? Som en fucking hund eller något? Vi får lösa det bara. Tja. Tjo. Är det bra? Ja. Tim, va? Ja, exakt. Bra, lyssna noga. Du ska upp till en lägenhet där uppe.
Mammaknularen Dani har sitt stash house där uppe. Vi tänkte hälsa på. Det viktiga är att du kollar hur många de är och hur det ser ut. Hej, hej. Bor Sebbe här? Sebbe? Vilken jävla Sebbe? Sebbe? Nej. Bara en Gary eller? Ja, och en hund. En hund? Vad för en hund? En skitstor hund. Okej. Och ingen annan i lägenheten. Jag såg ju inte hela. Men det var bara dem jag såg. Okej, bra. Du ska med och plinga på. Ska jag? Jalla. Men ska inte jag ha en väst då? Backa, backa. Vad håller ni på med? Vad fan är det ni gör? Det är grönt. Stanna där. Var är hans grejer? Svara, voilà. Han flyttade förra veckan, jag svär. Säg vad de är. Han flyttade förra veckan. De är inte här, jag svär. Vad gör ni? Jalla, jalla. Kom. Hej, gubben. Hej. Läget? Det är bra. Kom och kolla på det här. Yes. Jag har kollat lite på träningsresor. Till Playitas, Fuerteventura. Kolla här så får du se. De har verkligen allting. Svenska basketlandslaget och simlandslaget har varit där. Det finns pooler, massage, all inclusive. Ska vi åka dit? Ja. Du, jag ska gå och lägga mig nu. Okej, ja. Sov gott då. Aj, aj, aj. Vad händer? Stalkar du mig, eller? Jag visste inte ens att du bodde här. Ha. Vad glad jag blir att se dig. Detsamma. Vill du med mig in, eller? Andra också, eller? Voila, jag började sakna dig. Vad är det? Inget. Det känns som att saker och ting äntligen går åt rätt håll för mig. Sami har frågat efter dig. Jag svär. Vad sa han? Att han vill hänga med dig. Det var nice att chilla med honom. Sami. Ja. Vad vill du ha för frukost? Yoghurt. Okej. Du är en sån jävla stjärna, Leia. Sami. Ja, mamma. Sami, kom. Du måste se det här. Titta. Fattar du? Det är du, mamma. Jag vet. Det är morsan på omslaget. Till dagens fucking industri. Fattar du? Vet du hur stort det här är? Jag tar den gröna. Jag vill ha äggen. Shit, jag ångrar middagen mer. Jalla, vi är snart klara. Det är det här jag menar alltså. När jag flyttar hemifrån. Ska jag hyra folk som fixar det här? Hej, Amu. Assalamu alaikum. Hej. Jalla, lägg ned. Walla. Jalla. Vi ska hämta resten. Har du träffat en guss eller? Nej, jag vill bara. Du har träffat en guss. Jag har inte träffat någon. Du har träffat en guss. Jalla, hjälp till då. Din guss kan hjälpa till. Du är skitjobbig, jag svär. Din guss ska komma. Och hjälpa till, bre. Tjena, tjena. Vem fan är du? Det blir 5 lax. 5 lax? 4,5 betalar vi alltid. Nej, 5. Förra snubben betalade vi 4,5. Men nu ska ni betala mig. Sorry, det känns sjukt. Att betala en bebis. Vi swishar 4,5 på vanliga numret. Då får du ge tillbaka det. Silla. Vi gör som vi alltid brukar göra. Jag ska ha 5 lax. Hallå. Tjena. Du är för liten, stick härifrån. Är Nala Osman här? Tjo. Nala Osman. Do you speak English? Is Nala and Osman here? Lång kille och kort tjej. English. Jag pratar inte svenska. Is Nala and Osman here? Håll käften. Var är Nala Osman? Var är de? Chilla, vad händer? Vad gör du? Försöker du råna vår ammu? Är Nala Osman här? Nej, de åkte nyss. Fuck. Vad har hänt?
Jag sålde grejer på Fridhemsplan. Chilla. Kom. Ursäkta, kan du gå lite ditåt? Okej. Vad har hänt? Jag skulle sälja till några killar. Okej. Så gav jag dem grejerna, och så började de tjafsa och vägrade betala. Var är de nu? På en nattklubb vid Fridhemsplan. Okej, vi ska åka dit nu. Du ska med mig, okej, jalla. Tjo, Bram, vad händer? Är han med dig eller? Tjo, vad händer? Allt bra. Allt bra. Kom, vi ska prata lite. Nej, det är bra. Vi ska bara prata. Kom, vi ska bara prata, säger jag. Rör inte mig, din lilla hora. Din lilla fitta. Din lilla. Vad fan håller du på med, jävla fitta? Släpp mig då. Ser du den där Swedin? Du skulle ha betalt. Han är med mig. Jag har ju swishat. Du skulle betala mig. Du pratar skit. Jag svär. Jag kommer att skjuta dig, din kuksugare. Han höjde priset. Han har höjt priset. Det har jag fan inte. Håll käften, din mamma knullare. Du ska ge honom 2000 extra. Exakt. Du skulle ha betalat. Var inte så kaxig. Släpp mig. Hör du vad jag säger? Ja, för fan. Här. De här är dina. De brukar inte giddra. Det var bara idag. Det där med att du höjde priset. Ej, vad händer? Det var ifall de skulle pruta. Va? Ifall de skulle pruta, typ. Okej, jag säger inget till Osman och Nala. Men om de får veta vet du vad som händer. Jag vet. Jalla. Jag vill också vara så där. En sån som du, som ingen gidrar med. Varför? Jag vill inte vara en tönt. Bror, du är ingen tönt. Hur gammal är du? 15. Du är ett barn, jao. Fortsätt plugga. Skaffa ett bra jobb. Challas. Hör du vad jag säger? Ja. Bra. Jalla. Gå hem och sov. Ja. Vad tycker du? Jo. Jag hade skrivit 15, men köper du den nu? Tar jag 14 000 med hjälmarna på köpet? Tar du cash? Det går bra. Går euro bra? Euro. Vi kör på det. Det är en deal. Då kör vi en fast månadslön på 50 000. Till att börja med. Sen har du väl inte lyft så mycket lön. Så vi säger ett halvår retroaktivt. Och det här med att bo i orten. Det är pittoreskt. Men det funkar inte. Det går bort. Du får bo i en av Mackings lägenheter. Du kommer att gilla det. Seriöst? Jag är alltid seriös. Så där. Då är pengarna på kontot, Leia. Välkommen till Macking. Skål. Skål. Ja. Det är bara att skala upp direkt. Vad har du för tidsplan? Jag tänker 6 månader. Då får du tänka om. Halvera det. 3 månader får du. Okej. Bra. Jag tror stenhårt på dig. Semester, röddagar, vab. Och sån skit tror jag inte ett dugg på. När man jobbar med mig. Jobbar man dygnet runt. Snälla, du känner mig. Jag är redo. Att fucka hela fucking branschen. Skål. Aj. Swedi. Fräknis kan sin grej, Len. Tjo. Ej. Jag hörde att kackelakorna tjafsade med dig igår. Ja. Låt det inte hända igen. Lallish. Det kommer det inte. Ta den här. Stasha den. Det är bara att flasha den. Om någon gidrar med dig. Du måste man upp nu, lillen. Jag visar hur man hanterar den sen. Jalla. Marco. Bror. Kan vi snacka 2 minuter? Vad gör du här? Jag vill bara prata. Du är körd, fattar du? De ska bara prata. Marco, jag ber dig. Du är körd. Hej, Marco. Ge mig 2 minuter. Släpp bilen. Släpp bilen, fattar du? Släpp bilen. Fuck. Bror, det finns bara en. Han kommer att lyssna på.
Jag går in själv. Fan, vad glad jag blir att se dig jobba. Jag är så fucking glad för din skull. Vad fan gör du här? Ravy, du måste gå. Jag ska gå. Du måste hjälpa mig. Med vad? Marco har stoppat mina affärer. Du måste snacka med honom. Nej, du vet vad jag tycker om Marco. Jag fattar, men Marco och Jannik hade en bra relation. Nej, jag kan inte hjälpa dig. Gå härifrån. Kan du bara gå härifrån? Vad menar du? Håll käften. Att du sitter här är på grund av mig. Du är min sista utväg. Jag vill inte bli inblandad. Säg till fucking. Lyssna på mig. Lyssna. Ravy. Chilla, bror. Snacka med Marco. Hör du mig? Bror, chilla. Släpp mig. Du också. Stäng din fucking mun. Salim, kom. Kom. Lägg dig aldrig fucking i. När jag pratar med folk.